Internetinkomsten. Ja, det här handlar om möjligheten att kunna tjäna pengar på nätet. Internetinkomster. Men går det verkligen att tjäna pengar på nätet? Ja, ju självklart går det. Men du måste ha tillgång till rätt typ av information. Och det är här som vi på DLC Finans kommer in i bilden. Vad är då DLC Finans? Jo, det är en sida som vi har startat upp som är enbart för medlemmar. Fyll med massvis med bra material, utbildning gällande just onlineinkomster. Startat av ett företag som heter Digital Solution Scandinavia som är ett 23-årigt gammalt företag som har högsta kreditvärdighet på UC också. Och vi som jobbar med det här, vi lever som vi lär och har enbart haft inkomster från nätet sedan 2001. Det handlar alltså om 18 års erfarenhet från att jobba med onlineaffärer. Vårt fokus då, ja, vi jobbar väldigt mycket med research gällande inkomstkoncept på nätet. Och vi vill presentera riktigt bra inkomstkanaler, alternativa inkomstkanaler kallar vi det. Inom bland annat valutahandel, aktier, sportstrading, kryptovaluta och affiliate-marknadsföring. Ja, det var flera år sedan som jag själv tröttnade på det här med hypen gällande onlineinkomster. Det är väldigt mycket bilder på folk som jobbar på beachen. Men det handlar inte om det om man ska lyckas på nätet. Att sitta och sippa paraplydrinkar på beachen. Visst, det kan ju vara trevligt. Men det gäller att ta jobbet först. Och det handlar också väldigt mycket om att välja sina rådgivare idag när det gäller inkomstmöjligheter på nätet. Sluta ta råd från fattiga rådgivare. Ja, det finns många där ute som gör reklam för olika inkomstkoncept. Men de är inte speciellt intresserade av att försöka hjälpa dig som vill komma igång med det här. Ja, exempel på det här att vi lever som vi lär. Ja, de koncept som vi har med i DLC Finans är vi själva med naturligtvis. Och här är ett exempel, en passiv inkomstkälla inom valutahandel som är helt automatiserad som vi började rekommendera till våra medlemmar hösten 2018. Och det här har levererat så här långt över 150% i vinsten starten. Fler exempel. Jobbar även med aktierekommendationer. Framförallt från den amerikanska börsen. Och det här var ett exempel från 2018. Aktien AMD som gav våra medlemmar en vinst på 175%. Inte illa. Men vi jobbar också med affiliate-marknadsföring. Det har vi gjort i herrens massa år som sagt. Och ja, det här är mer för att visa exempel på att som sagt, vi lever som vi lär. Och här har vi ett exempel i Toro som vi har jobbat med länge som affiliate-partner. Första checken gällande inkomsten där var $34,300. Och ganska nyligen nu i mars 2019 14,798 euro som exempel. Och det här vill jag visa för att visa att vi är aktiva själva inom området. Och vi erbjuder också utbildning inom det här området som affiliate-marknadsföring. Här är från 2016, lite äldre. 17,550 euro i december 2016. Ja, du kan komma igång enkelt med de här guiderna som vi har producerat inom DLC Finans. Guider på svenska. Och du kan börja läsa exempelvis vår snabbguide hur du kommer igång och kan börja tjäna pengar online. Det är vår egna DLC Cashflow System. Och där kan du välja vilka koncept som skulle kunna passa just dig bäst då. Det är beprövade koncept där flera hundra av våra medlemmar är redan inne och tjänar pengar idag. Då. Så vi har väldigt mycket referenser också på vår sida.
Och då tänkte jag skulle visa här lite hur det ser ut då. Referenser, om du går in på dlcfinans.se så går du att läsa om olika personer här och som har skickat in sina egna kommentarer om vad de jobbar med och hur de har jobbat och hur de tänker kring det här. Och det är gott om exempel på personer som har kommit igång med vår hjälp på DLC Finans. Ja, så ser det ut. Och vi brukar säga så här, en investering i kunskap betalar bäst ränta. Och vi har gott om bra material på vår sida. Det är våra egna svenska guider inom olika ämnen som har då med onlineinkomster att göra. Och idag finns det då 15 stycken guider på svenska. Och du kan alltid få 100% support direkt från oss på DLC Finans om det är någonting du undrar. Så du bara kontakta oss så hjälper vi till med det. Och dessutom så växer ju det här materialet löpande. Som sagt, just nu ligger det på 15 stycken egna guider på svenska. Inom en väldigt massa olika områden. Nytt material kommer inom kort. Och det här är bara för de som är medlemmar i DLC Finans. Nästa produkt, Gold Fusion. Ja, den här informationen kommer att vara guld värd för de som läser. Det kan jag lova. Ja, vi har samlat nätets bästa inkomstmöjligheter på ett ställe. Det är DLC Finans och vi vill gärna se dig som en del av vårt team här. Vi tar en låg engångsavgift och då får du tillgång till allt. Och som sagt, vi bygger på hela tiden med nytt spännande material. Så vill du vara med på det här så kontakta personen som visade den här videon. Så kan du komma igång redan idag.